Härlig seger här mot Falkenberg på studion idag. Vad är känslan? Ja, det var helt, helt underbart. Och det finns väl många saker i det. Dels så är det ju viktiga poäng. Och sen gjorde spelarna en insats som... Okej, det var inte fantastiskt i alla moment. Men man... skyddade mål, man hjälpte Lukas och sen när man inte kunde göra det så plockade han fram fantastiskt målvaktsspel och samtidigt så skapade vi målchanser. Och så det är det ena, och det andra är ju att det är så pass mycket folk med tanke på att vi haft det lite motigt, och då kan det ibland vara så här att supportrar och publik kanske sviker, men här var det snarare tvärtom och det gav ju spelarna oss energi, så otroligt bra av Uppsala och våra supportrar. Mm. Ja, vad säger du om insatsen då? Är ni rakt igenom nöjda med den eller? Nej, det kommer jag aldrig vara. Vi är passiva första 10-15 och då kunde Falkenberg ta ledningen. Lukas gör en jättefin räddning på ett inspel avslut som de har. Men vi får bättre stabilitet när CG, vi började med CG som en tia, men vi bytte plats på Elias och CG, och Elias hittade rätt och CG hittade rätt, och då fick vi ett bättre grepp och då kunde vi skapa lägen och ta ledningen, och när vi sen gör 2-0 i andra halvlek så känns det att vi ändå har en bra kontroll. När de vaskar fram lägen så kliver Lukas fram, och det är otroligt kul att se, och kul för Karim, vår målvaktstränare, som jobbar hårt med våra målvakter. Och, det blir till slut liksom en seger där vi ändå kan vara relativt lugna sista minuterna. Det tillhör inte vanligheterna, för man känner att spelarna täcker för varandra, offrar sig för varandra, och då är vi bra fotbollslag. Mm. Ja, 7 matcher kvar nu då. Väldigt viktiga poäng idag. Nu är det en liten 6-poängsmatch idag ändå. Mm. Vad betyder det här för fortsättningen? Ja, men man önskar väl att självförtroende alltid var konstant. Det är ju inte det. Och då ger ju segrar självförtroende och bra insatser. Och sen också en tro på att vi är bra när det väl är kniven på strupen. Är väl att ta i, men när det är viktiga matcher. Vi gör ändå... Sirius har varit det tidigare och vi har varit det i år också, minus någon insats liksom. Så att gör vi den här typen av insatser så tar vi poäng. Mm. Det är lite tuffare motstånd igen nu, Göteborg och Bayern. Vad säger du om de matcherna? Ja, jag är inte där än. Jag sätter mig och börjar titta på Blåvitt nu. Och så får jag, Petter och Mesa och de andra tränarna klura ut en bra matchplan. Men nu var Jalle tillbaka och spelade 30 minuter och det är roligt. Vi har Jeppe Arvidsson som vi inte tog med i truppen, som vi hoppas kan vi jobba i fatt fys så att han också är aktuell. Va? Så det känns positivt. Mm. Härligt. Tack Henke. Tack.